Jag hittar ingen. Sänd iväg med Carly och Nia har ingen. Har du någon olja till mitt gnisslande hjul? Och ja, det har jag. Eller, jag hade det. Men sen använde jag upp allt. Titta här, inte ett gnissel. Det måste ju finnas en oljekanna här någonstans. Tuffa, tuffa, woohoo! Diesel har en oljekanna här hos sig. Diesel har säkert ingenting emot att du lånar lite olja. Men nu är han ute på leverans och jag tror inte att han gillar att du går in hos honom. Nej, säkert inte. Men det är väl ingen brådska. När jag tänker efter, kanske jag kan få tag i oljan. Utan att gå in till honom. Bra idé! Jag behöver bara sträcka mig lite grann. Jag når den inte riktigt. Jag hjälper dig, Lokamigo. Har den nästan, nästan. Oj då. Nu har vi verkligen stökat till det hos Diesel. Men det kan ju i alla fall inte bli mer stökigt. Glöm vad jag sa. Men nu kan jag äntligen fixa mitt gnisslande hjul. Åh, den är tom. Varför har Diesel en tom oljekanna hemma hos sig? Och alla de andra grejerna här, det är bara skräp. Ja, han har ju rätt mycket grejer. Men det var ju vi som stökade till alltihop. Du har rätt. Det minsta vi kan göra är att städa upp åt honom. Jag kan göra det mer städat än det var. Är du säker på att det är så Diesel gillar att ha det? Han är ju ganska annorlunda än vi. Åh, han kommer inte bara gilla det. Han kommer älska det.